Om studenterna ska ge någon eller några kurskamrater respons finns det en utmärkt funktion som du kan aktivera direkt i inlämningsuppgiften. Den tänker jag inte visa dig nu. Istället ska jag visa dig hur du kan göra om alla studenter ska få tillgång till alla arbeten, till exempel inför ett seminarium. Det finns flera olika sätt att göra på och det går snabbare än du tror. Jag ska visa dig tre olika sätt. Och inget av dem tar mer än en minut. För att studenter ska kunna dela filer via en diskussion behöver du se till att standardinställningarna i din kurs tillåter det. Du går till diskussioner och klickar på kugghjulet. Och här ser du till att det är en bock för bifoga filer till diskussioner. Du kan ju om du vill också passa på att låta studenterna redigera sina egna inlägg. Och sen sparar du de inställningarna. Och sen är det bara att lägga till en diskussion. Och spara och publicera diskussionen. För att underlätta lite extra kan du också välja att fästa diskussionen. Det är bara att dra upp den till rutan för fästa diskussioner. Så hamnar den bland de översta diskussionerna och studenten hittar den väldigt enkelt. För att låta studenterna dela sina filer via en grupp börjar du med att gå till personer. Och klicka på gruppsammansättning. Skriv ett namn och välj att studenterna ska delas i en grupp och klicka på spara. Gruppen kommer automatiskt numreras med en etta, men det kan du fixa om du vill genom att redigera och ta bort den här ettan. Att själv ladda ner alla arbeten och ladda upp dem till studenterna är enklare än vad du kanske tror. Börja med att gå till uppgiften och här klickar du på ladda ner inlämningar. Det tar ju en stund beroende på hur mycket det är. Men när det är färdigt så får du filen och kan spara den någonstans på din dator. Jag väljer att spara i hämtade filer. Sen går du till filer. För att få en bra struktur i kursen rekommenderar jag att du gör en mapp. Och klickar på bocken för att spara den. Och sen öppnar du mappen och så ser du till att hitta den där filen som du nyss laddade ner. Jag sparade ju min i hämtade filer och jag hann se att den hette Submissions. Så jag öppnar den. Och i och med att det här är en zip-fil så frågar Canvas om du vill att zip-filen ska packas upp automatiskt. Och det vill du. Och där var alla arbeten uppladdade. Slutligen. Eftersom det finns flera sätt att göra detta på är det viktigt att du talar om för dina studenter vilken metod de ska använda.